Hallå. Tja. Kommer du med gitarr med band? Vad skönt. Då slipper du sitta när du ska lira. Ja, precis. Jag tänker det är skönt att stå. Ja. Kan man röra lite. Ja. Stå still. Det är bra action i ditt utseende. Tack så mycket. Det är cool. Lite så här Fast and Furious. Du. Ja. Håret så här. Snabbt. Mad Max. Det är kul att säga att man har snabbt hår. Ja, eller? Visst är det. Ja. Jag tror på snabbt hår istället för snabba glasögon. Ja. Svinbar, vad heter du? Mikaela heter jag. Mikaela? Kvarnström. Kvarnström. Precis. Vad har du valt för låta? Jag ska köra Crazy med Gnarls. Ja, Gnarls Barkley. Precis. Skönt. Yes. Är det bara så? Ja, vi är beredda. Tack. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotional echo in so much space. When you're out there without care, yeah, outside of touch. But it was because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me cry? See, does that make me cry? See, does that make me cry? See, probably. And I hope that you are having the time of your life. But think twice. Only advice. Oh, come on now. Who do you think you are? How bless your soul. You really think you're in control? Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Jag är lite frustrerad, för jag gillar din musikalitet, jag gillar din look, jag gillar din person. Men din röst är liksom, den är nästan som att den inte har fått födas fram och liksom, den ligger i sin bebislinda på något vis. Nej, det håller faktiskt inte. Det håller inte din röst är alldeles för, du måste jobba vidare något enormt med den, tycker jag. Sådär. Sen att du är musikal, du kanske ska skriva låtar liksom, och den slags. Annars, det håller inte. Nej, jag sa det. Jag vet. Okej. Tack så mycket. Jag håller med dig. Hej. Tack.